Och nu står jag här med två stycken väldigt nya personer som jag känner att det är mycket diskussioner kring politik och det är väldigt nytt för många. Och många här på kongressen är nya medlemmar. Och jag står här med två stycken nya medlemmar som också har varit med och startat en medlemsgrupp. Men ni kan väl presentera er. Vad heter ni? Jag heter Jannike Edenfell. Jag kommer från Vallentuna. Jag heter Sabina Brova, också från Vallentuna. Och ni berättade för mig att ni är här på er första kongress. Ni har precis liksom blivit engagerade i FI. Hur känns det att vara här? Vad är ert samlade intryck? Ja, alltså jag tycker det är jättestort att vara här. Jag tycker det är jätteroligt. Jag har lärt mig så mycket av att bara lyssna på människor och bara vidga vyerna genom att vara här. Ja, jag tycker samma sak. Det är mycket information. Det är mycket nytt och det är skitkul och aspeppig blir jag av att vara bland folk med samma värderingar. Det är jätteskönt och kul. Mm. Men du, Jannike, du berättade om när du blev medlem i FI. Kan du säga någonting? Det är nog många som känner igen sig. Alla har sin egen historia kring just hur man blev medlem. Berätta. Ja, alltså jag satt där på valnatten och storgrät och skrev ilska på Facebook att alltså nu måste jag göra någonting. Är det någon som är med mig? Och Sabina svarade. Och sen så fick vi vår medlemsgrupp och nu är vi här tillsammans. Mm. Ja, men jag tänkte just att starta en medlemsgrupp. Är det någonting som ni tycker att ni kan peppa andra att göra? Hur känns det att liksom ha varit med att göra det? Var det krångligt? Var det svårt? Eller kändes det okej? Kan ni ge något tips till någon? Oj, tips vet jag inte, men jag vill verkligen uppmana fler att göra det. Dels för att man blir uppmuntrad av att omge sig med människor med positiv energi och faktiskt göra någonting av den här ilskan som jag också kände på valnatten. Att man gör någonting produktivt av den, för det finns väldigt mycket kraft i ilska och ja, mycket. Och för att kunna påverka lokalt. Precis. Det är ju det vi vill göra. Vi vill kunna påverka vår kommun som styrs till största delen av män just nu. Maktgalna kapitalistgubbar kallar de. Så vi måste börja någonstans. Vi börjar där vi bor. Mm. Och vad tar ni med när ni går hem idag från kongressen? Tre dagar med massa hundratals feminister. Hur känns det? Vad tar ni med er? Massa rosa kärlek. Kärlek, kunskap och mer pepp för resten av tiden. Vi ska fortsätta påverka. Tusen tack. Tack.